Hej och välkommen till klickdata och grundkursen i PowerPoint 2007. Har du blivit ombedd att sammanställa en PowerPoint-presentation men kanske inte riktigt vet var du ska börja? Nej, då hälsar jag dig välkommen till den här kursen där du ska lära dig grunderna. Du kommer skapa presentationsbilder, infoga färdigt material och utgå också från de olika färdiga mallar som 2007 har nu att erbjuda och framförallt så är det nu mycket lättare att göra grafiskt fina bilder med bland annat hjälp av teman och SmartArt-grafiken. Och dessutom så har vi många färdiga layouter att utgå ifrån. Så mycket mer, alltså, snabbare går det än vad det gjort i tidigare versioner. Du kommer att snygga till layouten, du förbereder för stödanteckningar och åhörkopier och du gör dig också redo att hålla själva presentationen. Och jag har lagt upp kursen på det här sättet. Då PowerPoint 2007 har fått ett helt nytt utseende så börjar vi första avsnittet med att bekanta oss med programfönstret. Vi tittar på det nya menyfliksystemet och hur du hanterar dina presentationer. I det andra avsnittet så arbetar vi med text och om du tidigare arbetat i Word så kommer du givetvis känna igen dig då vi redigerar texter. Men jag vill också visa dig att PowerPoint kan hantera texter i objekt, vilket gör det då smidigare att kunna placera det rent layoutmässigt där vi vill. Avsnitt tre, det handlar om utseende. Hur du med enkla grepp kan få din presentation att se professionell ut och även vilka mallar då som vi har att tillgå i PowerPoint. Naturligtvis så kan du också skapa egna mallar och på det egna företaget kanske ni har ett bestämt utseende och då vill ni få in det i presentationen vad det gäller teckensnitt, färger och bilder såsom logotyper till exempel. Och Att kunna göra en mall som du sedan kan återanvända, ja det underlättar inte bara utan det sparar också enormt mycket tid. Vi fortsätter i avsnitt fyra med hur du hanterar bilder i din presentation. Dels hur du kan hämta bilder från andra presentationer, men också vilka verktyg du har för att använda då du granskar dina bilder, när du gör stödanteckningar och också viktiga funktioner som du behöver när du ska hålla föreläsningen. Och då gäller det att du både har din bild och anteckning framme så att du lätt kan hålla dig till ditt manus. I det femte avsnittet så infogar du objekt i din presentation för att både illustrera och visualisera din information och dina idéer. Du kan kombinera dina kollegors arbeten eller vice versa, och du skapar också ett bildspel på några sekunder. Dessutom så reder vi ut hur du ska göra för att du ska få in rätt språk inställt i alla dina olika textobjekt i presentationen. Till sist så ska vi naturligtvis titta på hur du visar själva bildspelet lägger till både effekter och lite avancerade animeringar så att din presentation blir tilltalande och kanske lite rolig. Och givetvis så ska vi också gå igenom utskrifter och till sist paketerar vi för att du sen ska kunna lämna kontoret och dra iväg ut och hålla din presentation. Ja, som vanligt, massor att gå igenom som du hör, vi kör igång på direkten. Välkommen! Det är den här vyn som presenteras när du öppnar PowerPoint och den kallas för normalvyn. och Om vi går in här på Visa så ser vi att det är den som är markerad här ute. Normalvyn den består av tre stycken huvudområden och om vi tar och klickar på Visa så ser vi att här i mitten så ligger bildfönstret och det är alltså det här stora området i mitten där vi arbetar med bilderna och rutorna här med streckade linjer runt sig, det är de så kallade platshållarna. Och det är de här som du skriver i din text. Och Platshållaren de kan också innehålla bilder, diagram och andra objekt som faktiskt inte behöver vara just text. Till vänster så visas små versioner, miniatyrer av bilden i presentationen. Och Den bild du får till för tillfället arbetar med, det är den som också är gulmarkerad på det här sättet. Vi kan lätt högerklicka och säga ny bild och ser hur den då kommer in och nu är den markerad och vi ser den här. Längst ner till höger så ser vi också i statusfältet den här ”Bild 2 av 2” står det. Det står också vilken färg som vi använder oss av och här nere kan man alltså då högerklicka och välja vad man vill se. Som till exempel om stavningskontroll ska vara på, jag då kan vi få fram det och vi vill inte se vilket tema, ja då kan vi slå av det och så vidare. Så det här går lätt att bara slå av och på och vi klickar igen här nere på statusraden för att stänga igen den. Vi kan också ta och zooma in och ut och här kan vi då komma närmare eller längre ifrån olika texter och titta på bilden. Och efter att du har zoomat kan du också klicka på den här knappen som gör att om du till exempel är ganska så nära inzoomat på något, ja då lägger den sig så bilden anpassar sig till den storlek som finns. Längst ner så visas rutan för anteckningar och här kan du klicka och skriva in ditt manus och det du har tänkt att säga. Och här ryms det mycket mer därför vi kan vila med musen emellan, dra upp om du vill prioritera den här ytan. Vi kan också dra ner för att gömma undan den. På samma sätt kan du dra här ute i kanten om du vill ha lite större miniatyrer. Så arbeta och lägg upp sidan så